King Tiger, vill du dra situationen på marken då? Ja, precis som förra veckan så nere i söder, om vi börjar på västra sidan, så har marinkåren avancerat och knackar på dörren till Hims. Så de är beredda på lite door-to-door-kicking. Nere i söder, så på västra sidan av anfallsriktningen, så har 3:e Infantry Division och First Armored förra bilden. Ett säkert. Ja, du ville ha Ja, den. My bad. slagit sig ganska nära Damaskus. De har kommit en bit längre. Medan andra division, nu kan vi vill, som skyddar deras högra flank, har inte nått hela vägen fram, utan de har kört fast i As-Suwaida. Så divisionschefen har tagit beslut att genomföra kringgång höger med andra brigaden i syfte att kringgå fienden genom att ta objekt i Waco. Och där kommer då Blackjack få stridsspana för att hitta väg fram för att öka anfallstempot. Slut på marken. Yes. Vill du dra A10-ernas objektiv där när vi ändå pratar det området? Ja, i syfte att skapa tempo i anfallet när andra division väl kommer loss, så har AT en uppgift att nedkämpa fiendens bakre förband som ligger i terrängen vid killboxarna runt flygplatsen Objekt-Tinnevala. Så de ska se till att inga förband kan anfalla söderut och påverka Second Division. Slut. Yes, och uppe i Damaskus så vill det sig inte bättre än att vi har fått nys om att syrierna håller på att packa ihop sina sannolikt kärnvapenrelaterade forskningsinsatser som de tydligen har haft i Damaskus och försöker transportera dem upp till Palmyra, där de i alla fall än så länge då är i relativ säkerhet från våra markstyrkor. Problemet är att vi inte riktigt har nått fram till Damaskus, så att vi kan inte alla marinkåren liksom bara sparka dörr och lösa problemet. Utan den här konvojen, den kommer då att vara upp till Bouncers Package att hantera. Och jag tror, rätta mig om jag har fel, Bouncer, att du har dedikerat Arctic till detta. Det stämmer bra. Yes. Och eftersom det då kan finnas så kallat fissilt material i den där konvojen så kan vi inte spränga den riktigt var som helst, utan Mission Command har beslutat att ni har en killzone här uppe på Highway 53 som då går upp mot Palmyra-området där. Och om ni nu spränger någonting smutsigt där så kommer falloutern bara att hamna i tomöken och inte påverka några bebyggda områden. Samtidigt så är vi ju förstås angelägna om att säkra de bevis som kan tänkas finnas kvar i Damaskus. Och då är det framför allt den här serien byggnader som är av intresse. Och det kommer då airliftas in ett SEAL team med några lättare fordon och de kommer att göra sin ingress här uppe så småningom och köra igenom stan för att nå det här området. Problemet är att vi har identifierat ett antal vägspärrar med bepansrade fordon som i varierande grad kan tänkas ställa till det för den här konvojen. Och det blir då Indy-9er framför allt som kommer att ta sig hand om. Korrekt, Molly? Ja. Sen finns det dessutom lite luftvärn. Det som är mest angeläget att bli av med är det som står på kullen här uppe. Men det finns även en del på flygplatser och annat i Damaskus omgivning och det är då Benders primära mål. Sen vet vi då att syriernas Fourth Armored Division, de håller till precis väster om Damaskus och de är relativt opåverkade så här långt i kriget. Så att här finns ju risken att de mobiliserar ett snabbt motanfall och för att förebygga det så ska vi försöka spränga deras underjordiska garage och eventuella fordon som redan befinner sig ovan mark och det är då Crimsons uppgift primärt. Några frågor på detta som det så vackert heter? Jag har ett par frågor. Shoot. Mellan Hag och Pigg, ni ska verka i Killbox Diana. Ni befinner er söder om Damaskus, förstår jag.
Har ni gjort upp olika höjder eller ska någon ligga sydväst, någon sydost? Har ni sorterat det? Ja, vi har delat upp oss, som man säger, hag och pig flight. Så vi håller oss väster och öster i den här boxen. Då. Så vi har delat upp våra flighter. Vem bor var? Vad sa du? Hag flight väster eller öster? Hag flight öster, pig flight väster. Check. Så vi ligger ju, man säger, västra delen av boxen då, man säger pig flight och östra är hag flight. Och sen har vi varsin hole då som är, ska man säga, sydöst precis utanför då. Eller sydväst så tar jag för pig flight. All right. Och så sköter vi höjden inom flighten där. Men har du önskemål om man säger att vi ska hålla oss under eller över en viss höjd så får du meddela det. Det kommer jag göra, men bara jag vet setup, det är perfekt. Jag vet inte ifall du kan återkomma till mig vad gäller andra höjder för Arctic, Bender, Crimson och Indy. Där hittar jag inte någonting i briefen. Annars så har jag inga fler frågor. Du hittar det om du kikar specifikt i briefingtexten för Package Anvil, men vi har de höjderna sorted, så att, det kan vi ta i AWACS-kanalen sen. All right. Har vi någon brevity på den viktiga SA-sajten där när den är nere? Är det någon andra som behöver veta när den är nere? Den som framförallt behöver veta detta som är liksom omedelbart hotad av det är ju Shiggan, som jag förut glömde nämna i briefingen här. Shiggan är ju den modiga pilot som har frivilligt åtagit sig att flyga in och hämta vad bevis nu det här SEAL-teamet lyckas gräva fram, men är för tungt för att ta med sig. Och det är klart att för att Shiggan ska överleva färden in i Damaskus så måste ju närmast sörjande luftvärn i alla fall vara utslaget. Men jag tänker att Shiggan primärt kommunicerar detta med Bender snarare än att vi har någon specifik brevity för dem. Okej, okay. Förslag annars är Hammer Down eftersom han flyger Anvil. Men det kan vi ju skita i. All right. Har vi någon annan frekvens ni kommer prata på än på Tactical? Ja, Lima One, alltså SEAL-teamet, kommer att vara aktivt på kanal 13, alltså Mission Specific Channel. Och det har Hornet-flighterna inga problem att monitorera eftersom de har dubbelradio. Moldy kommer däremot att få lösa det internt inom flighten. Vem som lyssnar på 3:an och vem som lyssnar på 13. Okej, det var mest för streamens skull och inget annat. Så all right, I'm good to go. Tillägg, Apollo. Go. Helikopterna ligger på 38,10 och lyder under Talon 6 som då är mig. Så de kommer inte ropa upp och prata så mycket på Channel 3. Men de kommer ha medhörning ifall de får en call-out för att flytta på sig och så vidare. Men annars så sker det taktiska striden på 38,10. Lätt av mig. 38,10, lätt av dig. Check, jag ropar in på dig. Vad är din callsign? Talon 6. Tack. Och Toady, önskemål om Ground och Tower. Bemannar du bägge frekvenserna då? Reform, ni ropar upp kanal 6 som vanligt. Gott så. Och skulle någon vilja eller behöva återvända till King Hussein under pågående uppdrag för rearm, refuel eller repairs så ska det inte vara några problem, va? ATC, good to go. Gott så. Och as always får ni tekniska haverier, så att säga, alltså datorkrasch eller motsvarande, så är det helt okej att respawna så länge ni inte har gjort någonting aktivt i uppdraget än, alltså inte släppt några vapen eller så. Då så, då föreslår jag att ni får prata ihop er och så tar vi väl serverstart i vanlig ordning 20.00, va? Så hinner ni både kissa och hämta öl och prata lite skit. Yeah. Kan Navy Boys träffas en snabbis i duschen, Arctic-kanalen? Check. Ja. Ja, men jag tog egen troll. Jag trodde aldrig skulle fråga. De coola runnit i Blackjack då. Ska vi grisarna också mötas någonstans? Ja, vi då har skisar. Stian.
Hag menade jag ju såklart. Jag vet inte vad jag fick husky från. Det var bara för Ulva. Vad har du lurat med Ulva? jag klarar inte bläddra så långt ner. Jag tänkte inte det. Så Ulva var det. Sen, ja, men det är den vi ska ha. Men sen, nej, fan det är det ju inte. Jag plockade upp det där 38,10 på frekvensen. Var det för... Inget vi behöver bry oss om. Det är ingenting vi ska tänka på. Nej. Okay. Det är bara Bacon och jag som ligger på den ifall vi behöver samordna något. Inte den frekvensen då, men... Nej, precis. Jag och Deadgully har en FM-frekvens ifall att det är något vi behöver samordna mellan flighterna. Men det är så sagt bara jag och Deadgully egentligen. Visst, ni får ju gärna lyssna in om ni vill, men det är inget krav eller så. Ni ska gärna sända på den, för jag tror sist så tror jag Big Swede gjorde ett rifle call på den någon gång. Jaha, ja. Fel. Ja. I och för sig är det ju kanske vi två som mest, men i och för sig är det ingen annan än du och jag som hör dem. Nej, precis. Vi hade ju kunnat ta den på reserv för att om det försvinner bort i massa capsnack så hade vi kunnat ta en intern, men ja. Ja, men det är ju, nu är det ju ingen cap så sett om man säger, men som sagt, vi kör rifle calls på kanal 3 och vi kör bara rifle calls, inga pickles, för det skiter vi. Ja, det blir för mycket radio-chatter. Och märker vi liksom att radion går varm, då får vi skita i rifle med. Då får vi kanske byta och köra en intern, och då kör vi den här FM-kanalen. Och så kör vi rifle calls för oss själva där då. Men det kan jag och Deadgun säga till dem i så fall om vi väljer att göra det. Ja, det låter bra. Och vad är planen här då, Deadgun? Ska du bara låta mig cirkulera utanför? Så att, ja. Och du ska göra allt? Nej. Men vi vet inte så mycket mer än så som jag skrev där. Vi kommer gå upp till holden, därefter kommer jag gå in över området och sluta S8-erna. Och därefter kommer vi skapa lägesbild och sen därefter beredd att sluta mål jag hittar eller du hittar och så vidare. Men du ligger kvar i holden tills annat sägs. Ja, vad kommer du säga när S8-erna är utslagen? Jag kommer säga att den är utslagen. På enklaste sätt, det gäller bara oss, alltså inte här. Och jag kommer säga det till Bacon Bomb också. Att, så det är inget coolt brevity eller något sådär, det är ingen annan som bryr sig om det, utan bara, jag kommer bara säga att vi... Och soppa, hur mycket ska vi lassa på där? Det stod ingenting om det i... 100% tror jag det står. Mm, det är soppan. Gun fick jag, men inte... Står det inte fuel där också? Ja, och vi kör som förra gången. Däremot kommer vi inte flyga lika högt som vi gjorde sist. Jag tycker det blir onödigt. Ni kan lugnt, om man säger håller ni er på holden, så är det ingen fara för S8-erna heller. Så vi håller runt, vad blir det, typ 12-13 000 fot eller något sånt där. Okej. Okay. 12-13 på holden. Copy. Nej. Du kommer få från mig ofta. Liksom. Ja, det är Gallo och Ulva bara. Två olika flektar, vet du. Ja, så du får lyssna. Du gör vad Deadgun säger, inte vad jag säger. Jag säger till Deadgun att han ska säga till dig vad du ska precis. Göra. Okej, helt bra. Ja, nej, men så vi håller, för vi behöver inte hålla så högt denna gången, om man säger. Så vi, och sen så ska vädret ha sprukit upp med, så att jag hoppas att ni kan hjälpa till och spana lite mål ifrån från holden denna gången. Det var nästan lättare förra gången att spana. Big Swede såg ju mer än vad jag gjorde när jag låg för målet. Ja. Jag kan tänka mig det, för det var ju, vi såg ju sen efteråt, för det vet inte, de kollade, jag hittade ju, de visade lite mål, och det var du som visade mål, jag såg ju inte dem, för det var ju en stor moln blaffa över där ju, så jag såg ju aldrig dem. Nu har du tänkt flytta saker, men precis, ni kan ju börja med att kolla i området i stort också där, så vi inte ligger och skjuter på samma område igen där från början. Ja, det var ju det vi hittade som sagt, men det var ju bara alla under målet. Men ja, men så Gall och Ulva, ni kan ju börja leta längs med kanten så att säga. Typ ta från check. Öst mot mitten och se om ni hittar någonting liksom. Det ja. Trycka okay. In fienden i mitten, i en stor hög bara. Ja. Och sen avvaktar vi tills S8 är utslagen innan vi går in och gör en anfall. Så vi minimerar risken att bli nedskjutna. Jag funderar på om jag ska chansa att kasta in dem med bara INS-en. Skita i och belysa dem så kan jag ta båda samtidigt. Så. Om det inte ligger massa mål i vägen. Jag gissar på att jag tar PIG 7-2 då. Yes. Ja, precis. Den ändringen har jag inte gjort där.
Men det är helt rätt. Vi kan snacka sen när vi startar upp om vi ska bära mer vapen eller inte. Vi kan ju ta 3 AGM till exempel på varje balk nu. Så. Fuska lite. Hur är det? AT-en ska egentligen kunna bära med sig 10 stycken Mavericks i verkligheten. Ja, för mig är det några fler balkar som kan ha dem, jag är osäker. Men är det inte... Ja, ja. Men det är väl kanske en tidigare eller en senare version som har det. Jag vill bara ha GBU 39 så är jag nöjd sen, så behöver jag ta någon annan vapen. Ja. Vilken är 39 nu? Small diameter bomben. Sen sitter ju med kvadruppel rack, så har 4 bomber på varje rack. Den, liksom. Ja, just det, den ja. Mm, jag satt ja. Riktigt elak liten bomb. Och glider bra. Kan ju sluta luft för allting. Så. Och den ska ju komma till DCS. Så det... byter till VR som BB. Yes. Jag ska kissa ner mig själv. Ja, gör det i förväg. Mm. Klipp upp kissa sen när jag blir rädd och påskjuten. Det är varmt och gott med mig nu innan. Alltså. Copy.
Radio loud and clear. Go forward 400. Check your loadout. It seems that you have one pylon empty on the left side. Thank you. It's by design. My chief didn't allow me to carry more. Great. Trean är helt klar.
Stanna på starta motor. Är ni på kanal 6 på Centralen? Ja. Check. Hage. 2. 3. Hage. Air Jordan College. Cruising round and off my phone. Hargate, King Hussein Air College. Somebody call for King Hussein Ground. Yes, Hog 8 at parking 2-2-3 ship 810 requesting clearance. 3 ship Hog 8, departure clearance. Papa is in use, runway 31 active, wind 301 for 2 knots. Papa Hughes, wind 301 for 2 knots. And Hargate, your departure clearance is straight ahead. Climb and maintain 4,000 feet. Copy. Departure straight ahead, climb and maintain 4,000 feet. Positive. Correct, report ready for taxi. Kings and ground, the Mustang 4-1. Farrell, head up a taxi. Nothing for you, or stepping on Hog 8, break, break. Hog 8, report ready for taxi. Hog 8, ready for taxi. 3 ship Hog 8, ground, you're clear to taxi Bravo, report holding short runway 31. Hargate, cleared taxi Bravo, hold short, runway 31. And Hargate, when you're rolling, you can contact tower on channel 7. When rolling, contact tower, channel 7, Hargate. Mustang 4-1 ground. Mustang 4-1, request for taxi clearance via Delta. Då rullar vi. Ja. Om jag byter kanal 7. Ja. Hage. 2. 3. King Hussein Tower, Hage. Three ship Hage, tower, had some technical difficulties. Line up and wait, runway 31. Femme, can we just hold here short of the runway? We'll wait for pig flight until they get ready. Is that okay?
Approved as requested. Report back when you're ready to depart. Affirmative. Hog 8 1 out. Seven, Hoggy. Vi saknade ju en waypoint, så vi behöver, det har tagit lite tid ibland, men vi håller på att lösa det. Så du saknade en waypoint? Ja, waypoint 9 saknades. This is King of Saint Tower, have some intermittent difficulties. Has anybody called? Jag tar det sista med hoppet här. Repetera vilken waypoint du saknade. 9. Okej, ja, det är nog mitt fel. Jag har nog sagt att ni inte skulle lägga in den. Jag misstänkte att det var bara något ni knappade in där. Ja, ja, men oavsett så... Ja, det är den knappad i alla fall. Ja, vi står redo här vid banan, om man säger. Jag glömde säga till innan vi taxade. Men vi står ju ändå själva på vår sida, så vi kan vänta ett tag. Hur går det för er? Borde vara klara inom de här. 4-1, King Hussein Tower. King Hussein Master 4-1, single town, CH-47, holding short at Foxtrot with clearance runway 3-1, heading right out 300, please also beat or below. Mustang 4-1, you are cleared right turnout, rolling takeoff, runway 3-1. Cleared right turnout, rolling takeoff, runway 3-1, Mustang 4-1.
vi bara inväntar Pig Flight. Pigg tax här mot banan. Uppfattat, då begär vi statista. Är ni redo eller har ni somnat? Jajamän, jag är redo. Mustang 41 Tower, contact check-in on channel 9. Mustang 41 switching to channel 9. King Hussein Tower, Hog 81, ready to take off. Three ship Hog 8 Tower, line up and wait runway 21. Line up and wait, runway 31, Hog 8. Yes, jag lägger mig på höger sida. Så han lägger sig på vänster och sen kommer jag ta vänster som 3 av den här gången, men ni väntar till bil lyfter och rullar ut på banan och lyfter direkt. Three ship Hog 8 straight ahead, clear for takeoff runway 31. Hog 8 clear for takeoff straight ahead. Yes, pull up. Break.
helikopter hade lite strul där och började starta om. Så ni är med på det. Men lyft ni så kommer vi fram till tjänst. 59. Jag uppfattar att vi är redan på banan och lyft. Vi har rullat. Flyger före då. Gear up, flaps up. King Hussein Tower, 89. In the niner, King Hussein Tower. So call them at 9, hold the chart on Charlie on V1, request clear for thing. 4-ship in the niner, 1 tower, line up and wait, runway 3-1. Line up and wait, runway 3-1. Indy-Niner, straight ahead, clear for takeoff, runway 3-1. Straight ahead, clear for takeoff, Indy-Niner 1. King of Senior College, Hog 8-1. Three ship Hog 8 tower, contact check-in on channel liner. Hog 8, channel 9, push. Kommer att svänga höger här nu mot våran första waypoint med den. Har ni knappat in kanal 9? Yes. 3. Hagen. 2. 3. Continue as right.
and 2-3, one away. Beta 2-1, one away. Sen kör vi fence in med. Vent 2-3, splash. Vent 2-3, off, heading 2-8-0. Ja, 3-1 fence in, 10,4. 2-1 fence in, 10,4. 1-1 fence in, 10,4. Stingray, 89. 89, Stingray. 89 is Foshiv F-16, currently boards 225 for 60, elevating to engine 225, inbound for the IP as well. 89er, Stingray, that is understood. I got radar contact. Picture is clean in your area. You can continue as frag. Okay, I check. Continue as frag, 89. So check. Stingray, Big 7-1. Big 7-1, Stingray. 3. Big 7-1, Marky Bulls 215 for 58-8, and yields 5 climbing with you. 7-1, that is understood. Continue as frag. Radar contact. No threats in your area. Copy, Big 7-1. Stingray, Arctic 1. Arctic 1, Stingray. 3 Sheep Hornet, Marking Bulls 320 for 90, out of Arco, heading to Killbox. Arctic 1, Stingray, that is understood. I have picture clean in your area. Continue as frag. Arctic 1. Stingray, picture updates. Picture 1 unit, Hilo, Bull 030 for 38. Low level, 3000 feet. Hilo, along road from east to west. Correction, moving east to, yes, correct. Moving east to west at 3000 feet. No factor. Och som orientering då, jag är i luften och tvåan ansluter mig någon gång här. Fattar inte, jag hörde att du checkade in den så det var annars. Ja, så du slår ut dessa återna nu direkt och sen joinar han upp med det eller? Så ja, jag har börjat leta där. Stingray, Bender,
Har vi fått tillstånd att gå in heading 080, Tally on SA8. Nej, jag kan ropa in här nu bara. Men 23 copy. Ja, jag börjar leta. Jag kan inte identifiera dem just nu. Jag ser bara telefonen. Stingray, Hog 8. Hog 8, Stingray. Stingray requesting permission to enter Killbox Diana. Hog 8, that is approved. Continue as frag. We got no units in your vicinity. Closest threat, Hilo, north of you, 72 miles. No factor. Continue as frag. Affirmative, Hog 8. Yes, det är fritt att gå in i boxen. Öppet, jag har lokaliserat den första S8. Ja, och börjar. Indy 9, pushing. Ni kan stanna på 15 000 och 16 000. Jag kommer att sätta till 17 000 till att börja med här. Okej, jag tar 16 000. Sen när jag sjunker på 15. 23, one away. Och sen håller vi ettan bara nu så ska vi kolla nu. Så gå in mot målet och se hitta någon. Benderflight, Stingray. Go for Benderflight. Benderflight, how is your situation dealing with SA ground units? Do you have more targets? Yes, we are working on our second targets. Most of the rest is splashed. Okay, Bender, continue work. Working, go to refuel, and then I have further tasking for you. Cop that Stingray, Bender 2. Stingray, Crimson 3. Crimson 3, Stingray. Crimson 3, ready as a tanker, and we are elevating Angels 3-0, if possible, going to our AO. Crimson 3, copy, I got radar contact, climb Angels 3-0 is approved. Engine 9-1, one away. Bender 2-2, one away.
Charlie on SAMS running in attack heading 250. India flight, be advised, we got Bender flight overhead you, dropping ordnance overhead you. India 9 copies. Bend 2, 3, one away. Hage 1, hey, jag skickade precis noll till dig. And Indian Niner, the one away was east of your location, no factor. Hage 3. Nej, Indian Niner kompis. 8-3, jag har inte fått någonting här hos mig. Below you, in the fire. Yes, for test again, it's hard, then I'll report that now. Copy that, Sigrid. Bend 2-3, splash, 1-SAM. Bend 2-1, 1-0. Trea negativ är ingenting. Yes, nu då. Arctic flight from Stinger. Of Arctic 1. Arctic 1, I have one enemy contact. It is at Bull 01331. Hilo at 3000 feet. No factor. Arctic 1, 1 copies. Du har fortfarande inga mål skickade till dig. Jo, nu har jag fått och jag har hookat. Perfekt, tackar. Tvåan, Galio, jag ser inte dig på tabben. Kan du verifiera din net och din netcode? Grupp ID 38. Yes, och 090 Stingray. Picture update. 02. Single helo yes, discovered at 01331 along highway east to west, 3000 feet. Moving slow at 16 knots. Possible cover. No factor. 2-1 har lokaliserat mål, men det är inga prioriterade mål. Det är BNP och fordon typ. Indy-9 is in hot for sector 1, tech heading is 305. Jag uppfattar att jag har hittat lite tank så att vi ska spara ut den. Ja, det uppfattas. Under 2-3, one away. Big 7-2, Stingray. Då så, 2 är slått utslagna. Okej, Big 7-2, I got a radar contact. Continue towards killbox. You got 7-1 on your 23 miles. Fick du målet här på padden? 2-1. Proceeding towards killbox. 2-1 har inte fått någonting än. Be advised, 7-1 is at 20,000 feet. Confirm you're climbing. Pixar 2 confirms climbing to Angels 18. Ja, jag har fått. Kan du mat till Lepkada? 2 Wilco. 1, 2, 3, slash Sam. Ja, 3-an har no joy med målet. Jag ligger ett mål precis över området som är. Du har inte bra vinkel där på du ligger med några. Svar nej.
Jag försöker att flytta mig lite grann väster. Jag har uppfattat att de här målen ligger rätt så nära varandra nu. Om man säger trean ligger lite mer västerut och tvåan ligger österut. Jag tänker att tvåan följer med efter trean in så att säga på de här. Och det ligger mer tanks i de här områdena än sen också. Stingray, Lima 1, actual. Lima 1, actual, go. Lima 1, standing by at IPS fragged. Push Allied Air Commander to button 13 for further communications. Lima 1, understood, and stand by. Tvåan har målen över målet just nu. Jag kommer runt ett varv till. Ja, men du har låst en spi på den redan, va? Ja, jag såg inget mål när jag kollade med taget på den. Så jag har inget mål på min spi just nu. Okej, ja men då så. Du till och säkra att du ser en tank i målet. Uppfattat. Ja, det är samma med trean. Jag har sökt... Ja. Trean är hit. Ja, trean är skadad. Indy flight. Bender flight. Crimson flight. Update. Helo still active at 01027. Moving heading west. No factor. Ingen aning. Bender flight is still working SA units. Indy flight is working your level. Crimson flight coming in from northwest at 8:30. Vi vet inte vad. Ingen varning, ingen. Men det jag skulle säga under tiden där, jag har sökt av hela det målområdet som jag fick tilldelat. Big 72, be advised, new about 9 miles, we got Hague 3. Hague 3, be advised, northwest of you, we got Big 72. Roughly same level. Ja, det uppfattar att det är jag som har skövlat ihop ett hållfritt och misslyckats med min spy eller något sånt. Avvaktat så ska jag leta upp dem igen. Detsamma med tvåan, jag ser inga mål där jag fick. Men vad är det? Koppar Benna 2. Har du uppfattat? Benna 2, when concluded SA mission. Får uppfattat. Review, I have further tasking. How is your progress? Ja. Jag kan inte hitta någonting som inte fungerar. Check on that last frisky SA 8 on waypoint 8. Så our primary 5 targets are checked. Tvåan känner sig lite rädd på annat än man ryker eller någonting. Copy. Blackjack 3-2 rifle. Visuellt på vadå? Visuellt på trean, ser han här vid. Jag ser han, jag ser han. Contact Lima 1 on channel 13. Ser jag ingenting ryckandes från trean. Stingray, picture update. We got a pop-up from Saquon Hilo. Low level at booth 03534, 3000 feet, heading north towards kill zone. Tvåan, du hade hittat ett mål sa du va? Ja, BMP. Är det den du lyser på eller? Ska kolla. Bender 2, Stingray. Stingray, Bender 2. Nu lyser jag på den. Black X32 rifle. Stingray Arctic 1-1 SA2 at cycle is destroyed. Arctic 1-1, that is understood, good job. Jag skällde upp masken. Stingray Bender 2 is finished with our SA mission and then is heading for tank. Bender 2 copy, contact Stingray on channel 5. Copy, channel 5, Bender 2, channel 5 push. Jag vill att jag ska göra på den här.
Har det sett ut som några liten tält och grejer där med, så sök av bara så att det inte har någon kylka eller liknande i området. Yes. Jag lyser på ett fordon och jag är lite osäker på om det är Shorad eller vad det är för ting. Slå ut dig först då. Uppfattat. Jag går in. Ja, trean har hittat en samling fordon som gömmer sig under kamouflagenät. Skicka min spear på den. Har du uppfattat att jag vrider nacken och försöker se vad det var här kvar? Picture update. Two helos, one and four casualties. 23 along road east to west 3,000 feet. Slow moving, no package. Second helo at 0330 at 3,000 feet. No package. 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 Uppfattat, tror jag. Det är en kompis. Han är osäker att släppa på avtalet, så vi tar den här risken. Trean har inte så många alternativ. Jag är inne på vapensidan nu och ser att jag har förlorat GBU-erna. Troligtvis på grund av den smällen jag åkte på. Det är uppfattat. Vad har du kvar? Mavericks och raketbåtskanon då eller?
Det är korrekt. Ja, det uppfattat. Check. Stingray 89. Stingray Mango. 89 is monitoring this channel with number 1 and number 2 and file number 3 and 4. 3 använder in mot sitt on 13 to monitor that channel. That is understood, compromise. Så jag går tillbaka till hold. Picture unchanged, slow movers in the northeast, otherwise continue as frag. 89 copies. Loss usage is 6.4, so about half an hour playtime left, and we have 7 GB12. Copy. 89 is bulldozer. Copy, bulldozer. I say again, bulldozer. Be advised, there's still 1 T-72 on this planet. Otherwise, it's done. I say again, 1 T-72? At Lizzie. Copy. Stingray must have one. Must have one go. Mustang 1, Stingray go. Stingray 541, 1 minute out from wet wing. Stingray copy. Ja, nu har jag hittat Lålänsan innan igen. On the rifle, MTLB. Did you copy? We do have bulldozer. Also check your fire for enemy effects. Crimson 3 copies, and Crimson 3 is very close to Durex. Give us about 50 seconds. Copy. Call me when you're ready to pull out. Trean på väg tillbaka till hold. Mustang from Stingray. Can confirm check på MTLB.
And Mustang, are you monitoring channel 13-13 at the moment? Okay, are you able to monitor 13, otherwise switch 13 for updates? Switching to channel 13. Yeah, Mustang, that is a firm. And Pogo, this channel when you're done with 13. Det ser som att det är lastbilar i alla samtliga tältor. Copy Turex, copy Turex. Uppfattat, markera dem och avvakta till sidan. Uppfattat. Cruise on 3 is still working the area, but we have no escapees right now. De tankar det hittade vi ju de som lyfts på gränsen. Vi överlåter dem till sidan, de får avvakta lite. Copy Turex, good job. Chapset vi hade tid. Okej. Okay. Indy Niner Mustang is now switch over to channel 13. Indy Niner request a frequency change to 13 as well for the whole flight. I hope better coordination. Stand by. Indy 9, that is approved. Be advised, Cranes of Northwest, distance 10. Indy 9 copies, pushing Arctic flight, be advised, we got hostiles coming from north. They are pushing southbound at angles 35. I suggest push south now. Arctic flight, push south. High speed, go high gate, 23 miles. Arctic 1 request engage target at my nose. Arctic 1, that is approved. Your nose, distance 27, is your target. Two times at angle 32. Clear to engage. Arctic 1, Fox 3, closest target, lead. Arctic 1, 3, continue go. Arctic 1, 2, if able, snap north, 360, 30. Arctic 1-1 is turning to the east to engage target trail. Arctic 1-1 turning heading west. It will lead. Arctic flight, continue code. Arctic 1-2. One target 340-26. Arctic flight, contact Stingray, channel 5. Arctic 1, push 5 now. Picture update. We got two times hostiles at post 350, 54 at 15,000 feet maneuvering. Two times Arctic is engaging. Okay. Spara bomber och Mavericks så vi kan behöva det mot andra mål om helikopterna behöver hjälp. Trean har hittat pansrade fordon. Jag måste bara svänga runt och få markerat från ordentligt. Jag har uppfattat. Tvåan, håll kvar. Du kan få engagera dem istället. Du har lite bomber kvar. Du har inte trean. Ja, två. Han är blind i 30 sekunder till. Är du får gå tillbaka och laga dig och vi har mångelit på trenen. Nej, alltså jag har fortfarande gått med vapenlast. Stingray, picture update. Closest threat to Indy flights and
Crimson Flight and Mustang. We got 1, Bogey, Hooter 2, at Bulls 33555, at 18,000 feet, engage with Arctic. Second unit, and northbound, about plus 10 miles, maneuvering Arctic Fight, engaging. Jag sitter till skogen där. Tror jag ser mig ut. Är det någonting mer till... till öster? Jag sa att det var 2 BP i skogen där, ser ni fler? Doing a picture update, Hooter 2. Jag ser 3 mål i skogen. One single enemy threat now at Bulls 335458, 25,000 feet. Det är en konvoj, stor ansamling. Det är 6-7 fordon i samma område. Jag har flyttat min spear till det området så jag sätter en markpoint till dig där. Ja, jag ser dem. Ja, det ser ut som det är bepansrade fordon på vägen där som de är i skogen. Ulva, kan man få bestämma vilka han vill slå ut om man vill ta konvojen eller vägen och så kan de andra då. Jag kan ta de som jag hittade sist nu, det vill säga den 3 konvojen som står på vägen. Det går för att vi pansar. Crimson 3 port Winchester. Det är uppfattat. Det är 3 pansar och 3 lastbilar där. Out and we request tanker Rocco 1. 4 lastbilar. Crimson 3 then, då står den maintain 11 and go for armed 1. Be advised, enemy units in north, Hooters are... Okej, jag tar 3 målen i skogen. Situation back to normal. Glad to hear, thank you. Pick 72, Christian 71, rifle. Tre använder ut. Arctic 1. 2. 3. 2 går in. Stinger Arctic 1, free ship, välkommen frequency. Bulls 340 for 50. 3 antar 1. 3-1 from Stingray. Go for 3-1. 3-1. After refuel, I need you to do secondary assignment, recon Damascus Airport, low level, to take pictures. Recon Damascus Airport, low level, after refuel, Crimson 3-1, copy it and confirm that that is for the old flight or just leave. Ja, 3-an är all screens are black. Blir träffad av SA från det området jag passerar över nu. Vilket är ungefär hållpunkten? Uppfattat. Jag har inga möjligheter till att navigera hem härifrån helt svart i skärmen. Eller i cockpit. Du har ingen kompass, ingenting. Du föreslår att du flyger söderut och dit och du kommer ut från området innan du är jäktad. Arctic Flight, ja. Stingray. Vi väder söderut. Arctic 1. Arctic 1. Nice to have you back. Cool. Good job. Be advised. Bender, I will be camped overhead. Your situation. Norran hållpunkt.
I got one unit still flying. Helo. Factor 03054 low level within WMD kill zone. Arctic 1, copy. Do you want us to engage that one after we have successfully called out fallout? Negative. Need your fuel if something else happens. Report fuel state. Arctic 1 copies. Jag tar de Ulvas från Stockholm. Uppfattat. Check på två av dem i skogen. One zero one Yankee. Crimson 3 descending for Arco. Thank you. Jag går runt och går på den tredje med Maverick. Jag ska sätta din jammer i program mittel A. Satt igång den. Ja, okej. Tactical Hog 83. Crimson 3-1, you can contact Arco Pogo on channel 3. Crimson 3-1, Pogo channel 3, Crimson 3-1, button 14. Black Hack 3-2 rifle. Tactical Hog 8-3. Hog 8-3, go. Hog 8-3 declaring emergency. We have a complete blackout in cockpit. We are flying heading approximately 230 to the airport we took off from. Could you verify our heading, please? Hog 8-3, your heading is perfect. You can descend to 4,000 feet, 299 pickup runway 31 is in use. Your heading is good. You got about 24. That's what I'm in rifle home. Okay, 3 copies, descending 4,000 feet. Okay, 8-3, do you want to do a direct approach via right face? Black Jack 3-2, rifle pickup. Yeah, that sounds good. I'm not exactly sure how much I have to go on here. Hog 8-3, copy that. Your heading is perfect. If you turn left about 5 feet, you should be on the right base for runway 3-1. You said to 4,000 feet. 3 mil in skogen är utslag. 5 degrees left and down to 4,000 would be left by base, Hog 8-3. Uppfattat. Hog 8-3, correct. You're about 19 miles. You should contact tower now, channel 7. Okay. Check in. Pushing channel 7 and thank you very much for your help. Hog 8-3, no worries. Call you back later. Två check, Hog 8-3. Vilken höjd har du? 16,260. Stingray. Situation update. Bulldozer. Durex. We have negative enemy cap units in the area. We got negative radar contact with enemy helos in the area. All stations are working according to frag.
det är lite pansar kvar där vid den konvojen. Vad har du för planer? En har jag, vad jag ser, ser du fler menar du? Jag ska bara komma runt, jag tyckte jag såg tre stycken lite längre norrut. Ja, det uppfattar att jag försöker jobba med en som gömde sig i skogen här, men jag är lite för nära den. Back X32 rifle. Sex mål på vägen lite längre upp norrut. Minsby. Har du uppfattat, är det sex tanks eller är det lastbilar? Hag 81 Stingray. Gå upp på Hag 81. R81, I needed to communicate with Talon 6 on 38.1 megahertz. 3 tank, 2 lastbilar och jag ser en som är skymd. Contact Talon 6 on 38.1 Fox Mike. Ja, 3 stycken lastbilar. Kan du avvakta lite? Jag fattar. R81 pushing 38.1. Det måste byta, men slår du på dem så ska jag kolla vad de andra säger. Längre söderut så har du en som gömmer sig i skogen också, som jag var på väg med. Singer picture update. Okej, okay. Jag slår på 3 tanks. Av WMD Q-zone at pulse 035-63-3000 feet. Rifle. ESA tillbaka till hold. Pick 7, Hage. Pick 7. Hur ser det ut för er? För vi har fått tasking från Talonstick för att hjälpa. Detta är status med noll och liknande. Flygplatsen är
lastbilar finns det lite här, men det har slagit ut det farligaste. Okej, hur ser en vapenlast ut? Vi ska se här, ja vi har väl totalt 6 Mavericks, lite raket och gant. Uppfattat, stämma. Fix 7, ni blir omdirigerade till hjälpa helikopterna, så checka in på kanal 38.1 för vidare tagning, det gäller båda två. 38.1, Fix 7. Check. Check. Check 3-1, rifle fuel cap. Ja, så förlåt, men det blev lite mycket på radion där, så började du prata med ett och ta till dig lite. Jag vet inte om du hör den här korta gången. Stingray picture update, currently only Hilo is at full 04068. And then we have reports of the Madish Jill. We have reports of somebody preparing for takeoff, so we need somebody to go down there. We are now diverting a Bender Micron to go down to take it out. Okay. Men nu är jag tillbaka här vi. Fix 7 har vi skickat till sida 2. Vi har hela boxen just nu. Okej. Okay. Så fortsätt att slå på de målen du hittade där vi. Deras sida var rätt så klar. Avvakt på dem igen. Uppfattat. Hag 8-1. Advice on gate 3 is rearming, repairing, will come back up. Perfect. Yes, go ahead. Det är att du har lämnat min BMP. Bra. Jag tyckte du sa att du hade något mål längre söderut från där jag opererade. Ja, det var precis utan flight sinker. 200 meter av honom där. Okej. Det lutar rätt mycket där, så det blir lite snabbt avlämna fast. Men hur är du, har du rensat alla målen du hittade där i den konvojen? Tycker du att det såg ut att det brann rätt mycket där? Jag slår ut 3 stycken tanks. Det är väl antagligen 3 stycken trucks kvar. Jag vet inte riktigt om de blev utslagna helt, men jag tror de brinner också. Ja, det ser ut som att de brinner också. Lite längre ner söder på vägen så ser jag en tank. De står lite in i skogen, eller? Ja, ganska nära vägen, minst by. Ja, det är den jag är på väg in. Jag uppfattar. Alltså jag funderar på, du har nog bättre läge, så slår du på den om du har den. Den har redan sett att han var bakom mig. Ursäkta, repetera. Står du på den så är du bättre utgångspunkt än vad jag är. Jag ser att han är bakom mig, så han har bakom mig. Okej, jag går in på den.
strike group, Haiti strike group, this is Stingray actual. Mission commander, we need targets on pre-coordinates, full effect. I need it to commence bomb run. Haiti might commence bomb run. Hades 1-1, copies all. Did I hear full vote? Affirm, we need full effect. We are having, we need full effect. And be advised, we got friendly units above and below. Hades 1 ingressing from the coastline at Hades 2-3. ETA 5. After that, 5 minutes overhead target. Hog 8 to rifle. Stingray, Crimson 3. Go Stingray. Crimson 3, we do want the ambulance tanker ingressing Damascus Airport for low level reconnaissance. Still for the distance. Crimson 3, 1-8 firm, continue low level towards Damascus for photo mission. Continue low level. We will have Hades coming in at in approximately 4 mics. Continue push high speed. Pushing high speed, we'll do a deep dive 10 minutes prior to Stingray, do not. And this. Stingray Arctic 1-1. Confirm our convoy is heading 060, and that's it. We don't have multiple convoys, we have a single convoy, our WMD convoy. Arctic 1, I have no information about any of the sorts. No ground target information at all. We have no friendly in that area, only one helo at 031 for 59, 3000 feet. Are you clear to engage within WMD, within your ROE parameters? Click one. Be advised, we got Hades lights coming in at both 277 at 64, 23 miles in the Niner. Clear Angels 23, take Angels 24. 89, elevate to Angels 4. 24, heat burn. Bender 2. Hoggy. 3. Stingray, Bender 2, check again. Hoggy, 67. Crimson 3-1, be advised, I suggest you push down below of Angels 21. Crimson 3-1, descend to Angels 21. Stinger, 89. 89, go. 89 is Winchester at the ground, low speed, say, 4000, playtime about 15 minutes by now. The Niner, do you have air-to-air ordnance? How many? Limited to 8 long sticks. 8 long sticks, that sounds like the Norwegian air defense. Okay, in the Niner, continue southbound, maintain level. Copy, heading 180. Just check for. Tango M4 and Stingray Bender 2 checking in with 9 long ones and plenty of fuel. Bender 1, that is understood. Your intention is targets coming in from Mar Shuhair. That's your target. However, maintain level above 25,000 feet. We got Hades inbound. Copy Stingray Bender 2. Bender 2, your target is ground targets.
taxiing on Marj Ruhayil Airfield. Disable that runway or the Taurians. Maintain level. Copy that. Do we have some waypoints for the target or coordinates? On your nose, about 25 miles. Call you back. Break, break. Reach on 3-1. Descend now! 21,000. Prince of 3-1, did you copy? Descend now, 21,000 feet. Big 7-2, right? Prince of 3-1, descending 21,000. Band 2-1, stand by for coordinates. Band 2-1, confirm copy coordinates. Stingray, Band 2 has eyes on target at waypoints. In waypoint 6 is Marj Ruhayil, you're clear to engage, maintain level, be advised, we got Hades coming in, low level. Jag går in och slår ut en truck med hydra, om det är okej. Absolut, jag ser inga direkta hot just nu, så vi kan använda lite grann och relief. Uppfattat. Jag är, vad blir det, din vänstra här nu, jag svänger skarpt höger så dyker det, sen går fritt in. Ja, jag har koll på det. Okej, the Hades has now dropped their ordnance, be advised, ordnance is dropped. Hades 1 egressing north. Hades 1 copy. We have reports from Marj Ruhayil, that's south of Damascus, that's north of Killbox, disregard, it is at Bulls 27017, we have reports of aircraft, might check their bed report, if able to drop ordnance. Ettan är träffad av någonting. Stingray, Vendor 2-1 inbound, center release in 30 seconds. Understood, reports of aircraft moving southeast of airfield southeast. So if you can take out the aircraft, good, runway, yeah, also. Closer. Stingray, Crimson 3-1, 3-2, descending high speed over Damascus for reconnaissance. That is okay, if able, take a lot of pictures, low level, you're clear to descend, no ordnance dropping above you now. Copy that, Crimson 3-1, it's full gate to the Damascus. It's loaded. Copy. Ja, jag ser två stycken tanks på min spin. Wing 9 och push button 5. Uppfattat, jag försöker återvända hem mot henne. Tack, tack, vi får ett hagelbra. Picture update, Hades turning northbound. Break, break. Arctic flight, report progress. Så du att du gör ATB eller någonting? Arctic is engaging target at the killbox now. We have ETA of 7 minutes until we're finished. Okej. Arctic 1-1, copy. Within WMP. Vill du att jag ska köra vidare på målen eller ska jag hänga med dig? Low level, west to east, secondary. Factor.
ursäkta, jag hörde inte riktigt personell upprepa. Uppfattat. I målområdet ser jag en manpad. Det var antagligen det som attackerade det, eller? Då tar jag och slår utåt. Jag ser förresten inte trean på radarn. Är han fortfarande kvar? Arctic 1-1, be advised, ELO. Now, I see two units, not possibly one unit. Okay, it's like a good solid echo at 03049. Heading away from you, figures at 3200 feet, I would say no factor. Arctic 1-1 copies. Arctic 1-1 was descending and then got spiked by an SA-8, so could not go further. Yep, that is understood. Maintain safety and report when you are done with your mission there, sir. Det var vad de sa till mig för en stund sedan, att han var tillbaka och laddade om och rearmade båten. Jag vet inte var han på vägen med det. Okej, jag ser att han inte är på Discord. Det var kanalen, så alltså. Hoppas ut på han, sen får jag skriva då. Benderflight, Stingray, are you visual within a hardnet shelters south? Stingray, better to, we are still working on the target. Copy. Kingston Flights 3-1, report fuel state intention. Kingston 3-1 is just a fuel state 8.3, might need a new top port before heading to the state. Okay, Kingston 3-1, suggest go to Arco 1.
Edge Bra 305, continue your present heading. 17 clear to elevate. Clear to elevate, we'll stay at level until feet wet. Hades 1, Hades 1, Stingray. Hades 1, leaving your airspace. Hades 1, thank you. And thank you for the effect of the targets. Good job, sir. Thank you and good night. We'll have a cup of tea for you. Thank you, sir. Stingray, Stingray, Arctic 1-1, we report fallout. Okay, Arctic 1-1, fallout. Excellent news, sir. We got the Tanga uniform. Arctic 1-1. Crimson 3-1, copies Tanga uniform. Crimson 1, after Arco 1, Crimson 3-1, you go directly for Mother Channel 16. Directly Mother Channel 16, Crimson 3-1. Arctic 1, do you have any secondary targets, or what's your play time and view status? Rifle. Hogfight, Pig 5, be advised, you are approaching each other's units. Hogfight, you got pigs above you, south and west of you. Pig 7, be sure I have the money, my sights here. Copy. Roger, Hoggett. Arctic Fight, Stingray. Go for Arctic. Arctic, I have a go home present for you. If able, take out the rest of the units at waypoint 2, the Saikal units. If able, have any more here to ground ordnance, lose them on waypoint 2, please. And Arco. Arctic 1-1-1-2 will deliver presents. Okay, copy present and then Arco 1. Continue westbound, picture clean. Hog 8-2, rifle. Arctic 1 reports to you.
11 Lowe's Field State 30 will be dropping, then we're heading to Orco. Copy. Bennett 2, report progress. Bennett 2 got tally on both shelters containing hostile aircraft. Okay, to engage and attack. What's your fuel state? Bend the flight, those fuel state 6.4. Copy. Stingray Beta 2, 2 confirmed splash on parked airplane. Beta 2, that is understood. And yes, copy that. Continue towards Arco 1. Copy, heading for Arco 1. Stingray Arctic 1112 have dropped some ammunition on the SA2 site and some meteors over there. It's now Winchester and heading to Orca. Stingray copy, good job, and continue towards Arco. Picture is clean, vicinity of you. Arctic 1-1. Stingray, Beta 2. Beta 2, Stingray, go. Stingray, Beta 2, 7.0, lowest fuel, requesting RTB instead of Arco 1. Beta 2, that is approved. Arco 1 is currently occupied. Continue towards Mothers, 310, 61. 310 for 61. Arctic 1, confirm you need to go via Arco before RTB. Explore my closest tanker, then RTB. Right. Yeah, Arco 1 is closest tanker. 101 Yankee, 64 miles. And picture clean in the area, besides the helo that is probably very afraid now. Thank you.
Hog flight, pig flight, stingray. Hog it. Hog it, be advised. We have Tango uniform on Anvil, moving RTP. Hog it. Go for pig flight. Yes, for good intercept by heading 280. Do not aim for Arco-1 because he's heading south now. For the best intercept by heading 280. Copy 280, Arctic 1. Crimson 3-1, Sigma. Hog 8, be advised, we have no fast movers in the area doing air to air and secondary cap missions. We will have in the fight, hot refuel and restart northbound. Hoggets. Bend and 2, channel 16, push. Tower comes.
Arctic 5 Stingray, report low fuel state. Arctic 1-1, low state 2-2. Copy. contact Arctic Virgin Arco 1 and post refueling. Go towards on channel 16. Arctic 1, copy Arco 1, channel 14, push. Hog and Pink 5 be advised. No other fast movers in the AO. We got in-flight refueling at King Hussein Air College Airport. Continue with your mission. Target. Pigs and Hog, be advised, approximately 10 to 15 minutes more playtime, then it's hard to beat. Stingray, Hog, 8-2. Hog, 8-2, Stingray, go. Winston and fuel, 4.1. Request permission to RTB. Hog 8-2, that is a firm and approved. Fly heading 180. 180, Hog 8-2. Pink 7-2, rifle.
Okay, Stingray, copy. We got a departure from Maraj Ruajil, and we got a pop-up at Bulls 264 for 17, be advised. We got fighter, correction, enemy units in there. Big fights, hostile south. Hassle south. Big fights, hassle south. Confirm, pick 7, hassle south. Pick 7, hassle south. Affirm. I got a hostile unit northwest of you, 22 miles. Hassle south. South, south, south. Pushing north, engaging, copy. Nope, hassle south. Blackjack 3-2 rifle. Okay, pop one unit now. Actually, it's look. Stingray now operative again. Pop one, possible helo at Bulls 253 for 18. We estimated there was a fighter currently at 5,000 feet heading south. Possible helo, and anybody in that area clear to engage if possible. Closest peak 72, snap right heading 330. Be advised, I got your targets at RAW 330 23, 5,000 feet. One single contact heading south. And Pig 72, be advised, no other players in the area. And call them if you have the hostile in sight, currently at 4,700 feet, heading south. Stingray Pig 7-2, what kind of hostiles are we talking about? Hostile looks like I'm reading. Speed 140 knots, 4,500. King Hussein, control Hog 8-2, Stingray. Hog 8-2. Hog 8-2, yeah, you can continue work or RTB. Disregard, Hog 8-2, RTB. Go towards airfield, descend to 11,000 feet. 11,000 feet, RTB, Hog 8-2.
Hog 8 2, contact tower, channel 7. Pushing 7, Hog 8 2, see ya. Pig 7, be advised, you two are converging on same location. Tower, Hog 8 2, Henry East. Hog 8 2, King Hussein Tower. Hog 8 2, radar contact. Turn left heading 180. Hog 8 2, Tower, turn left heading 180. Turning left 180, Hog 8 2. Hog 8 2, clear to descend 4000 feet. Descending 4000 feet, Hog 8 2. Hussein Tower, in the line. In the line, Hussein Tower. In the line is still fixing on Delta and not on in position on 1.31. In the 901, copy. Report well short of the line. Any 9 copies. Any 9, yeah, coming back, but keep rolling. Request Hog 8 2 Tower, turn right heading 270. 270, Hog 8 2. Hog 8 2 Tower, is your intent straight in approach or overhead bridge? Straight in, Hog 8 2. Hog 8 2, report airfield inside your 290 4PD. Roger, reporting airfield inside Hog 8 2. Hog 8 2, report final round 1. Hog 8 2. Warship in the Niner, rolling takeoff, no delay. I have a flight on approach, clear for takeoff, runway 31. I clear for takeoff, expedite departure in the Niner. And in the Niner, that's right turnout, climb to Angels 10, freeze. Warship in the Niner, contact Stingray on channel 3. Any 9, push button 3. Tower, Hog 8 2 on final or on runway 31. Hog 8
2 tower, straight in approach, full stop, clear to land, runway 31, vacate left. Vacate left, Hogate 2. Peak 7. 2. King Saint Tower, Peak 7, with you. 2, Peak 7, King Saint Tower. Peak 7, 2, ship 8, turns roughly 16 miles to the north, northeast of you, inbound. Radar contact, turn left heading 170. Left 170, Peak 7-1. Correction, Peak 7. Tower, Hog 8-2, vacate the runway. Hog 8-2, contact King Saint Ground on channel 6. Ground, Hog 8-2. Hog 8-2. Hog 8-2, King of Saint Ground. Request permission to taxi to hold place. Hog 8-2, I have you on Golf clear to taxi. Turn left on Delta and report holding short runway 81. F Delta, Hog 8-2.
I take a left or straight ahead? Foggy 2, you're currently on Delta, to your right is Echo. Continue straight forward on Delta. Straight for Delta, Foggy 2. Foggy 2, ground. Good job, you're on Delta. Follow Delta and report short of runway 21. Report on Delta, Hoggy 2. Foggy 2, ground. Clear to cross runway 31. Taxi Bravo back to Delta. Clear to cross Foggy 2. Foggy 2, ground. Foggy 2. Foggy 2, when it stand, shut down your request, your discretion approved. Please repeat. Foggy 2, ground. When it stand, you are approved to shut down your discretion. Clear to shut down at my request. Foggy 2. Thank you. Likewise, see you too. Dra ut igen. Nej, det var väl lite tid till det, antar jag. Sån till eftertanke så skulle man nog gått lite högre höjder. Ja. Så jag tror det var manpads som tog, eller tre manpads faktiskt. Jag tror de, får vi se på tackfilmen, men jag tippar att de låg i en stad rätt under hold. Ja, okej. Okay. Det är lite typiskt.
Jag tror det var en manpad som sköt mot Bacon. Jag tog ut en där. Det var typ precis norr om i början på gränsen på IP typ. Ja, det kan vara samma i och för sig. Vi får se lite grann. Tack för det. Ja, okej. Okay. Japp, fylld kaffekopp. Kallt kaffe. Gott. Hoppa Bacon av helt eller? Jag ser att han på Discord här. Han tror han skrev någonting om att döttrarna vaknade eller något sånt där. Ah, okej. Okay. En debrief helt enkelt och vi börjar med Arctic. Kläka. Yes. Våran flight gick jättebra. Vi åkte upp, tankade, sen fick vi döda lite tid och det också gick bra. Vi slog ut SA2an. Sen när vi väl började titta efter konvojen som vi skulle slå ut så häpnade vi till att det inte är en konvoj utan det är tre olika med en av dem åker åt andra hållet. Jag vet inte om det var rätt i alla fall men vi slog ut fyra lastbilar och därefter så gjorde vi en fallout call. Sen så blev det en air-to-air engagement däremellan som vi också var inte redo på. Men vi hade koll i alla fall och till slut gick det bra. Sen åkte vi till tanken, tankade och landade. Vad som hände för Arctic? Jag vet inte, har någon av Arctic något annat att säga? Moose eller Jatol? Nej, inte förutom att det var riktigt kul mission. Ja, det var gott och blandat med båda seed, air-to-air och konvojjagandet. Så tack så jättemycket, Lyston. No problem. Och du får titta i TacView sen och återkomma om du vill korrigera din BDA något. Okej. Okay. Men det får ses som ett frö till kommande uppdrag. Okej, okay, tack. Bender. Ja. Tack för uppdraget. Det verkar ha fungerat kanonbra. Vi hade inga problem i alla fall. Och det började bra för oss. Vi hade väl lite tekniska problem med vissa flyg. Någon EFF som inte ville fastna och några bomber som inte ville tracka. Men vi fick jobba lite extra på vissa mål. Men till slut så fick vi ner alla målen i alla fall. Och gick till tank och få tank upp och sen komma tillbaka. Sen blev det lite halvkaos när vi fick order att gå in och bomba en flygplats. Vi hade lite diskussioner internt om att försöka hitta de där målen, var de gömde sig någonstans. Det blev lite halvkaos att man blev lite trött i pannan till slut. Mycket snack och Stingray samtidigt som ska snacka med oss. Det blir lite kaos. Det dränerar mer energi än vad man tror. Och sen hade jag tyvärr oturen att mitt VR inte ville vara med längre så att övriga grabbar fick landa på båten själv. Men det verkar de ha fixat bra. Inget annat ifrån mina flygkompisar. Då kör vi Crimson, Jack Flash. En fråga bara. Har servern startats om? Tack för det, tänker jag. Jag har inte stoppat den. Ja, men jag fixar det. Yes, fortsätt. Jag kan bara meddela att man ska inte ha TacView i Satellite View för det funkar inte. Så nu funkar det. Ja, men Crimson, två chips, Hornet, två chips. Det var länge sedan jag fick Hornet, men det var väldigt roligt.
Vi släppte jättetunga bomber som precis som förra veckan. Men nu lyckas jag i kapp en konvoj också på tre fordon som hade lyckats smita. Och den blev också utslagen helt och hållet. När vi var klara så, jag tror att Apollo tänkte att vi var klara till väldigt tidigt. Så att han gav oss ett sådär självmordsuppdrag, kände jag. Och göra en low reconnaissance flight, low level reconnaissance flight över Damaskus flygfält där det brann som fan. Men precis när vi skulle flyga in där så tappade agent Lego sitt all teknik så att han trillade ur. Men jag lyckades åtminstone komma ganska nära, komma tillbaka upp igen och tankade tre gånger då innan landning. Så att jag känner mig ganska nöjd faktiskt. Ja, det är just vi tackar för att... dina recon-bilder där. De kommer att komma väldigt väl till pass till episode 3. Men var det så, Apollo, att vi hade för mycket tid kvar? Var det sån grejen, eller? Ja, jag fick order från Gud och då måste jag ta det. Men också så att ni var stort sett färdiga och vi hade ett uppdrag till er. Men det var ungefär samtidigt som det hände andra saker med Hades och sånt. Men ja, ungefär. Ja. Ja, men det var skoj. När briefingen kommer ut till episod 3 så kommer du att förstå varför ditt uppdrag var viktigt. Jag förstår. Vi fortsätter med Haag. Ja, just det. Bacon var tvungen att checka ut. Vad är det någon annan som vill prata för Haag? Vad säger du, Ulva? Ska du eller jag? Ja, nej, egentligen inte. Ja, vad ska jag säga? Vi opererade ganska bra på vår sida, östersidan av killboxen. Diana. Det var mest mål i södra delen av den boxen som vi slut mest tanks, en konvoj. Att vi såg inga showrats eller SAM. Men jag tror inte att det skulle vara någon just där heller. Vad ska man säga? Ja, vi opererade tills två av oss blev nedskjutna. Och sen fick jag Winston och gick hem. Vad säger du, Ulva? Något mer att tillägga? Kanske en högre höjd en annan gång. Ja, det håller jag med. Tack för taxi-kanalerna. All right, Pig, där igång. Yes, tillsammans med Haag då i killboxen. Gick överlag bra, tycker det var bättre strukturerat den här gången med vem som flög på vilken sida och vart och varför och så vidare. Djup in till när vi blev taskade på att stötta Blackjack. För där någonstans samtidigt försvann mitt samband med Bacon och så vidare. Och vi kom över på deras sida och så vidare som stökade till det lite, men bra SÖ-A-tiden framförallt inom och mellan flighterna. Så det var inga begränsningar egentligen. Märker att A-tiden är ett ganska trevligt flygplan när luften är fri. Hade väl 13 fordon, 2 S8, en Chilka och en Mi-24 på min sortie här idag. Så det går åt lite finare när man får vara i lugn och ro. Trevligt inslag med helikopterna där och jag tyckte det funkade bra efter de enkla procedurerna vi höll oss till där. Oklart vad som hände vid den staden. Det får väl Mission Maker tillägga sen. Eller om Blackjack har någonting. Det blev en jäkla smäll i alla fall. Och vitt i min TGP. Så det är lite svårt att avgöra vad som hände där. Det var väl det. Enda jag har också är gällande strilen. Eller om man säger att... Det blir mycket snack som vanligt, det är inga konstigheter, men jag märker i A-tiden nu att när Apollo, snäll som han är, vill säga att Haag är nära oss vid första uppropet där, så tittar jag ner på min karta så ser jag ju exakt var de är, höjder och så vidare där, så man har ganska god SA och då blir det mer mycket snack, för de pratar ju på intraflight och inom mellanflighterna samtidigt där. Så vi klarar oss nog med mindre varningsrop eller vad man säger. Sen är det väl famous last words, för jag kommer flyga in i någon nästa gång. Men ja, det är väl en reflektion där. Okej, Blackjack, Tony. Ja, nej, men den här smällen i stan. Alltså jag
tror att det är Träna. Som okay. Så här rolig grej. De dör och då börjar de brinna. Jag börjar ropa så här. Jag tror jag inte CPU-en i stan. Inte CPU, vad gör det för något? Det har varit skogsbrand i stan typ då. Jag kan bekräfta, jag såg också det började brinna det var, som inåt helvete. Det var ingen timme i alla fall eller något sånt där, så jag förstörde saker där. Nej, bra. Nej. Annars rollstår ju fan, det kommer kanske vara en oljetank eller något. Utan, nej, men vi lyfte ju, när det var lite trull med min dator som krappade två gånger där i början, så vi tog fan 20 minuter fram till när vi kom iväg. Men när vi väl kom iväg så fungerar det bra. Ja. Bara hosta lite. När vi rensade första när Nialfa tog vidare. Gick plan. Kom lite nära på Bravo med ettan där innan jag insåg att oj då. Det var det som tvåan satt, det var en stridsvagn. Så då fick vi gå tillbaka och arbeta om lite där med Bravo. Och att man kan säga så här, det var ju jävla mycket som vi hittade. Det känns inte som att när du får ni på flykt direkt. Inte panikartat. Antingen att vi har nyfattat dem väldigt snabbt med den här divisionen, eller att ja, de är inte så snabba iväg. För det fanns ju mycket att skjuta på, liksom flera kompanier åtminstone ute i den här efter berget. Men det fungerar bra tills förutom att vi hade datorkraft med ettan, så då försvann vi. Men det var jävla kul alltså, att få in avsier och skjuta på saker, det var riktigt skoj. All right. Ber om ursäkt att jag hoppade över Indy Niner där när vi pratade om Damaskus-flighterna, Moldy. Ja, det gick ganska bra. Vi gick in och lyckades att slå ut alla roadblocks förutom Lissi. Lissi hade vi, vi sparat lite på ordnet. Sen fick vi samordna med Lima, vilket gick ganska bra tills vi förlorade Chinooken. Och sen fick vi lägga ner en warehouse. Men det gick ganska bra, tycker jag. Bra samordning. Superkul uppdrag. Och sen fick vi åka tillbaka till King Hussein, Riyama och eskortera våra Hawks hemma. Sen blev det väl en liten missuppfattning vid landning. Vi hade uppdraget att köra så fort det bara går. Och vi fick speed at your own discretion. Och nu är det en perfekt gelägenhet för en Viper-pilot. Vi hörde slow down to board speed, vilket vi gjorde. Vi sagt att den är till Mach 0,9. Men jag tror faktiskt att det var lite för fort. Men allt gick bra. Supercool upptag. Tack för ikväll. Och 203 på Indy, ni gjorde formationslandning, va? Självklart. Det passar man ju på att göra. King Hussein Tower kan bekräfta. Från free speed till alltså, typisch. Det var väl där Molly någonstans kring bang, 6 miles. Som, ja, men nu får du nog ta sakta ner lite. Och sen kommer 203 in och alltså 10 millimeter mellan planen på Lotto ATC kan jag säga. Så det är snyggt landat. Show offs. We like it. Apollo, Stingray? Ja, men hej. Hörrni, kul uppdrag. Jag var ganska så låg energi när jag började uppdraget av olika anledningar. Men jag växte mig in i det och det blev, alltså skärp er. Men det var jävligt roligt. Jag tycker att vi skötte uppgifterna väl. Vi lyckades med det mesta. Om man tycker på ALR Medium så fuck. Vi fixade det jättebra. Några hags blev skjutna på och de klarade sig hem. Snyggt jobbat. Vi försökte hjälpa er så mycket vi kunde. Bra också Toady. Vi hade bra kommunikation där. Att nu tar du över det. Han var liksom som min backup. Att ta över den skiten på det. Så vi kunde hålla snacket mindre på trean. Jag förstår att det blir mycket där bland. Speciellt för A10. Och jag vet inte riktigt hur mycket A10 kan
se och inte kan se. Det är någon gång så ska jag köpa den där modulen så får du lära mig. Så det är lugnt. Det är bra. Det är bra heads up. Och jag tyckte det var bra att Arctic direkt när jag såg det bara hej, där är fienden, jag var tvungen att ta det viktiga först. Och sen så bara när det var inte initial kill så alltså, då skickade jag över till kanal 5 och ni skiftade till 5 direkt och ni fick hjälp där. Det var också jävligt bra. Jävligt bra. Det var en bra dramatisk situation där uppe i norr. Men jag skulle givetvis haft större skala. Jag satt mer och tänkte på hur fan ser det här ut på streamen? Fan, det är kul att kolla på de här bomberna faller ner. Bara, varför ser de här gråa ut och de gröna? Och sen så när jag tittar på skärmen jag bara holy fuck! Och sen så där var då 2 stycken fighters på väg mot Arctic. Så det är min take back till mig att behåll fokus på uppgiften. Och sen så allt annat är bara shit. Men det är som sagt det är ganska mycket att hålla reda på den här sidan. Annars, jag tyckte det var bra. Bra koms. Alla skötte sig bra. Det var ett roligt mission. Tack så mycket, Blishen och alla ni andra. Ni skötte det väldigt bra. Sweet. Och tog det då? Ja, lite hack i start på Ground och Tower. Ni märker säkert att det var vart tog Ground och Tower vägen? Jag har haft lite tekniska problem med Lotto ATC. Jag kör spelet i bakgrunden och det har laggat som FAM. Så då har Lotto ATC trott att jag har disconnectat eller någonting. Så lite sådana grejer, men vi lyckades få upp er till slut. Så i övrigt så har jag varit lite här och lite där. Och ja, som glad amatör strilat lite. Fick med god hjälp där av Arctic skjutit ner 2 elaka banditer. Så det är job well done. I övrigt så tycker jag att det har fungerat riktigt bra ikväll. Sweet. Ja, ur ett mission maker perspektiv då. Så som sagt, merparten av den där VMD konvojen är nu pulveriserad och ett fint dammoln av höganrikat uran sprider sig över öknen. Men om ni tittar i TacView efteråt så var det faktiskt en av de där bilarna som avvek från övriga konvojen. Det var väl så att Arctic visade sig på höjd lite tidigt kanske eller något sånt där. Så ja. Det har vi nog att hantera till nästa gång kanske. Jag ser att vi har slagit ut alla lastbilar i alla fall. Det är Navy Grunts varje gång. Om du, nu ska vi se, du ska få ett timestamp av mig här. Det jag ser det är en status. Till gametid 14.34 ungefär. Det måste ju vara Zulu eller något sånt där. Så ser du att merparten av konvojen svänger norrut vid krysset där, men en lastbil fortsätter österut och blir joinade av en ny eskort. Och sen men han vidare jag. Sydöst. Men han tar jag. Jo då, det såg jag inte. Okay. Ja, om du spolar fram så ser jag att han Okay. Ingen. Om du spolar fram till det missade jag. Okej, okay. Ja, men då slipper vi bli njukade sen, det var ju bra. Ja. Vad det gäller Damaskus då så Seals kom ju fram, de tog lite förluster på vägen in men de kom fram, de lyckades med sin raid och de lastade lite bevis i en container men precis när Chinooken skulle in så var den ju nedskjuten. Oklart av vad, det har jag inte kollat än men det var tydligen inte fullständigt rensat i alla fall. Så att istället så fick vi ju förstöra alla deras resurser där så att det finns just nu en väldigt djup krater i Damaskus och det får vi väl vara nöjda med helt enkelt. Hur är det på din front, King Tiger? På östfronten, inte nytt. Eller, jo, det är det. Root Lance, det vill säga en alfa till Charlie, har blivit rensad. Även om inte det var uppgiften. Vilket innebär att andra brigaden kan anfalla med ganska högt tempo mot Objective Wacko. Dock så har vi ju inte någon informationsläge hur det ser ut i NI Delta och Echo. Så det är oklart om det finns fiender norr om som kan påverka flanken på andra divisionen. Så det får vi se sen när de börjar anfalla. I övrigt så ser det snyggt ut och målen i Killbox Diana är reducerad till i alla fall 50%. Så de borde inte kunna påverka andra divisionen heller under deras anfall. Så det ser lovande ut.
Okej, då är vi väl färdiga där med om inte någon hade några andra kommentarer. Som sagt, vi är tacksamma för att tekniken fungerade den här gången. Det får man väl vara nöjd med. Jag vill skicka ett väldigt stort tack till Leka och även Bacon som har hjälpt till lite med felsökande och skriptuppdaterande och annat. Lite svårt. Hoppas jag att vi ses igen till tredje installment här då om 2 veckor. Nice. Tack så mycket. Nice. Tack så mycket. Tack.